22.04 bestäm ett troligt värde på gränsvärdet genom att beräkna uttryckets värde för mindre och mindre värden på x. Ska vi titta först på a. Där vi limes av roten ur 1 plus 2x subtraherar med 1. Närmast 0 då. När x närmar sig 0. Och dividerar med 2x också. Så vi kan väl titta på när x är närmare och närmare än 0 i alla fall. Så kanske vi kan börja med 1 först då. 1. Noll komma ett. Noll komma noll ett. Kanske noll komma noll noll ett. Ska vi se. Kanske vi kan hitta redan. Så. Om jag ska räkna den. Kanske vi kan visa med min skärm då. Min räknarskärm. Okej. Okay, så ruten ur. Så shift där. Jag skulle kunna göra så här. Två. Två parenteser direkt. 1 plus 2 gånger 1. Och sen parentes där. Det ska vara parentes där också. Det var lite konstigt. Så. Minus 1. Jag tror det här som inte meningen att det ska vara där. Så ska det vara. Sen så. Dividerat med. Och multiplicerar med 1. Jag skriver på det sättet där för att jag vill använda sen. Så ser ni att 0,0,366. Jag skriver bara den form då. Okej. Sen tar jag fram min igen. Min skärm. Den här gången så använder vi 0,1. Så. 0,1. Så får vi 4,77. Oj, vad har hänt nu? 0,477. Ska vi göra exakt lika. Men den här gången kan vi använda 0,01. Närmare 0. Se, 0,49. 8 redan där. Sen tar vi den nästa. Blir det 0,01. Egentligen vi har sett redan. Men jag har sett redan. 4,9,9,8. 0,4,9,9,8. Troligen. Det blir 0,5. Därför om jag ska göra mindre, närmare 0, då får jag en 0,5. Vi tittar på B. Limes av... Nej, inte limes. Jag kan väl skriva bara lim. Limes av 2 upphöjt till x. Så tar jag med 1, dividerat med x. När x närmar sig 0. Och vi gör exakt samma. Vi kan bara förlänga den här nu då. Så att vi. Det här för b nöden som jag gör. Kan jag ska prova 1 först. Skärmen. Så. 2. Upphöjt till. 1 först. Vi ska ha parentes. Subtraherar med 1. Parentes nu. Dividerar med 1. Så får vi 1. Så skriver jag här 1. Så. 1. Följt för det. Och sen ska vi ha 0,1 nu. 0,1. Dividerar vi också med 0,1. 0,1. Så har vi 0.
1,77 ser vi. 0,717 Sen vi ska prova 01 01 så 69 0,69 5 6 om vi tar 4 decimaler. Om vi tar 0,001 001 001 så får jag 0,6934. Jag är inte nöjd, jag ser inte, det är på väg till 0,6 i alla fall. Ska vi titta för 0,001 då? En till. 0,0001. Så, prova, hoppas att vi får redan. Kan vara, ser vi redan. Och, det är 0,69. Ungefär där. Det stannade ju. Och sen 31 där nu. Så det måste vara närmast 0,69. Det ser facit. 22,04. Och 0,69. Ja, det garanterar vi att det är det. Det är på väg redan till 0,69. Så, det ska ni göra när ni kan inte se uppenbarligen. Ni testar.